Okej, Henrik. Du har 6000 bajamajer. Du vet att om du har flytande tvål, då dricker folk det. Du måste ha Svensk kontorshygien, det träff. Ove Sundberg, distriktschef här på Svensk kontorshygien, Stockholm Norra. Tjenare, mannen! Hej. Jag kom hit för 3 år sedan. Och det är mycket som kan hända på 3 år. Det vill jag lova. Tjena, tjejer! Går det bra eller går det som vanligt? Det går bra. Det går bra faktiskt. Hallå, gubbar! Det första jag gjorde som chef, det var att ta betalt för kaffet. Och det var inte för att tjäna pengar på något sätt, utan det var för att skapa möten mellan de anställda. Masoud! Shalom! Aleikum! För det som hände, det var att folk började låna pengar av varandra. De började växla pengar med varandra. Vilket skapade kontaktytor som sen födde idéer. Sen blev det ju en liten slant i företaget också. God morgon, Upplands Väsby! Tereski. Det här har kommit till dig. Och sen paket du ut till mig. Oh, vad kan det vara? Vad kan det vara? Jag vet vad det är. Det är en iPad. Uravis. La snärta. Jag menar inte snärta. Jag menar du. Jag respekterar dig. Idun väntar på dig inne på ditt kontor. Varför sa du ingenting? Så att folk kommer. Ove är min chef och Idun är hans chef. Han jobbar på huvudkontoret. Och det tror jag är jättebra. Att Ove har en chef. Mm. Jag väntar ju fortfarande på att finna den här besparingsplanen från dig. Just det, just det. Jag ska bara skriva ut den. Så. Men viktigast nu det är att jag får reda på vem det är du har bestämt dig för. Nu hänger jag inte med riktigt. Vem skulle jag bestämt mig för då? Vem jag ska gå på? Vem? På skoldansen med kanske? Är du ledig i den? Nej, jag är gift. Vem det är som kommer sägas upp, Ove, som du skulle ha bestämt till idag, som vi kom överens om? Just det. Just det. Var det idag verkligen? Det var därför vi hade... Det var mötet var idag, just det. Jag blandade ihop. Alltså, jag... Vet inte, Ove, men det känns som att du inte tar det här riktigt på allvar. Oh, shit. Du är medveten om att vi ska sänka våra kostnader med 10% fram till årsskiftet. Varför inte ge mig en utmaning? Säg 100%, så gör vi rent hus med hela gänget. Nej, men 10% är väl en rimlig siffra om man ska skära ner, annars får ju alla gå, liksom. Jag tog ju mig friheten och... kika lite på det här igår kväll. Så du jobbar även kvällstid, Idun? Om du bara kan koncentrera dig lite på de här siffrorna. För som jag ser det så finns det 2 tjänster på ekonomiavdelningen som man hade kunnat slå ihop till den. Just det. För det är 2 personer där som gör i princip samma sak. Och det är Jan Axelsson och Lennart Forsström. Lennart Forsström, just det. Det är de 2, ja. De gör... Det är Jan Axelsson och Lennart Forsström. Jag har länge tänkt att så här, ja, sitter inte de och gör samma sak. Så det är där man borde skära ner. En av dem är icke önskvärd. Nej, men Ove, så kan du ju inte säga. Det handlar inte om att en person inte är önskvärd. Det handlar om att vi måste... Nej, men jag menar icke önskvärd inom det här kontorets väggar. Vem har du tänkt dig? Det kan jag inte säga. Varför kan du inte säga det? Därför att mina läppar är... förseglade. Med lim. Nej, men jag vill inte att det kommer ut på fel väg. Jag vill att personen ska få reda på det på ett schysst sätt. Ja. Och jag vill inte att vi blandar in chefer i det här. Nej, fast jag är din chef, Ove. Ja. Det här är mitt ansvar. Låt det stanna mellan oss. Återkom till mig så fort du har pratat med den här personen. Jag återkommer. Hej då, Therese. Hej då. Hej då, Idun. Hej då. Så någon ska få sparken. Inte ett ord till någon där. Okej. Okay.
Idun har den lilla egenheten att kalla sig min chef. Men jag är chef här. På Stockholm Norra. Hon är vice vd på huvudkontoret. Alltså inte chef. Fyra olika varianter. Du kan antingen ta... Ja, du har fyra olika färger samtidigt. Ja. Den kan jag få återkomma till dig. Vilken kan inte du bara säga till nästa gång det är bordet? Nej. Varför då? Det ingår inte i mina arbetsuppgifter, Erik. Erik Lundqvist. Jag jobbar som säljare. Vi säljer papper, tvål, dispensrar och sånt till företag och myndigheter. Dispensrar är såna här behållare för papper och tvål på toaletterna. Den senaste varianten är Soapman och den har en fotocell under som känner av handen när man... Det här är fullständigt ointressant för er. Jag heter Erik Lundqvist och har ett ointressant jobb. Ja, då ska Riksbanken höja reporäntan igen. Det var ju tur att man band lånen i tid då. Då ska det bli regn imorgon här. Får vi ta med paraply allihopa så ni inte blir blöta? Så ni inte blöter ner er? Köpte en iPad? Ja, titta. Där ska du se. Se. Ja. Vi gör så och så tar vi kameran. Ta en bild på dig. Ja, det är med kameran i den. Ja, visst. Ja. Det är med kameran i här. Okay. Ska vi se. Du gör en kul grej så... Har du köpt en privat, Ove, eller är det företaget? Va? Ja, är det du som har köpt den eller är det Svensk kontorshygien som betalat? Hur så? Nej, för att om det är på företaget så behöver jag se kvittot till redovisningen. Och sen så enligt nya policyn så måste ju Idun godkänna alla såna här inköp. Det kommer du kanske ihåg. Men kan inte mejla bilden där? Ja. Yes. Schysst. Så. Det här tror jag. Det är extremt irriterande när du höjer och sänker hela tiden. Vet du vad? Tänk att det här går ett osynligt skottsäkert glas runt mitt skrivbord, runt min stol. Att här inne, här får jag göra vad jag vill. Här är min yta. Här styr jag. Förstår du, Erik? Bara... Sladden gick under mitt bord, där får den inte vara. Sätt i sladden ner nu bara, Erik. Men tänk dig att det går ett skottsäkert glas här runt mitt skrivbord. Och min stol. Här får jag göra vad jag vill. Killar, vill ni vara med på Lennarts present? Nej, vad är det för present? Ja, det vet vi inte riktigt än. Det här är ju väldigt smidigt att komma och fråga efter pengar till någonting som man inte vet vad det är. Här, jag är med på present. Tack, vad snällt. Vet du, då kan du skriva ditt namn på kortet. Mm. Sätt tillbaka. Hur skriver man ut från en sån här? Jag vet vad inte. Det borde komma upp här på displayen. Ove, nu ja. Har du chansen. Vill du vara med på Lennarts present? Ja. Kan jag vara? Anders har lagt upp mig. Vi brukar göra så, vi lägger varannan gång. Anders är sjuk idag. Ja, har Örjan lagt? Ja. Ja, han brukar lägga åt mig när Anders är sjuk. Jaha. Det är en deal vi har. Mm. Ja. Tjena, går med iPaden? Ja, du, så där faktiskt just nu. Några i personalen, men
lite orolig att snacka om uppsägningar, men... Nej. Det stämmer inte. Nej, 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 nej. Inte så länge jag är vid rodret. Nej. Och det sa jag till henne. Det kan du hälsa de höga herrarna på HK att... Men vadå? Det blir inga av med det här. Vadå, så ni har pratat om det? Ja, Idun tog upp det, men jag sköt ner det med en gång. Bara, det här behöver vi inte ens diskutera. Och en sak kan jag säga, i alla fall. Att du sitter säkert, my friend. Ja, du också. Kanske. Nu måste jag... Men jag måste skriva ut det här. Vi kan prata mer om det senare. Jag måste få det här gjort nu. Viktigt. Ja. Jag har med Lennarts present. 275,50 har vi fått ihop, så det är jättebra. Så nu gäller det bara att hitta någonting kul och köpa något som verkligen är Lennart. En kofta? Eller så köper vi bara en flaska vin och några trisslotter. Mm. Trisslotter? Mm. Men är det inte lite futtigt? Inte om man vinner. Fast om man vinner 5 miljoner då? Hur kul är det då? Fast det är det som är poängen med lotter, att man ska kunna vinna. Du är så naiv, Therese. Du är så ung och naiv. Alltså, vi kan ju titta på något annat också. Ja. Ett diadem, kanske? Mm. Ett diadem? Men nej, jag skojar bara. Avancerade grejer. Kan jag? Ja. Ja. Mm. Ta bara en minut. Nu är det fest. Jo, det gäller det här med iPaden. Jag har pratat med Idun nu och surfplatta räknas som dator. Och du har ju redan en dator, så hon kan inte godkänna det inköpet. Nej, men bra. Tack. Det var ju snällt att du pratade med Idun om det här. Det här är ju ett regelverk som det har inte jag gjort, utan det är ju ledningsgruppen. Nej. Och där sitter väl du med, så att jag tror att... Ja. Du måste sluta. Förlåt? Sluta med... Nej, du har fått sparken. Va? Det är tuffa tider och vi måste göra nedskärningar. Och du och Janne, ni gör i stort sett samma jobb, och då har vi beslutat att... Är det Idun mest som har beslutat att en av er måste gå? Och det blev du. Fast om någon måste gå, varför blir det till Janne? Jag har ju varit här längre än vad Janne har varit. Mm, men vi har gått på kompetens också. Ja, fast jag menar, i det fallet så har jag högre kompetens än Janne. Han är duktig, men jag har ju gått fler kurser. Och... Ja, men det är inte bara kurserna som räknas, Lennart, utan vi har gått på social kompetens också. Social kompetens? Ja, Janne är en teamplayer. Och voilà. Men du kan inte göra så här, Ove. Det finns någonting som heter LAS. Jag har varit anställd längre än vad Janne har varit. Just det. Men nu är jag chef här. Du får gå, Janne är kvar. Så. Men du kan inte göra så. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej, Ove. Lennart. Nej. Jo. Jo, Lennart. Nej. Jo. Nej. Jo. Jo, jo, jo. Nej. Jo! Jag vann. Är det okej om jag lägger mig och sover här en stund? Mm, det är lugnt. Kan jag hämta ditt gosedjur till dig? Nej, det behövs inte. Han kommer. Therese, har du ett uttag här någonstans? Jag kan få använda. Absolut. Mm. Bra, för att alla andra uttag är nämligen upptagna här. Så. Men du får betala hyra. Du får passa min telefon i, ska vi säga, 30 minuter varje dag, så jag kan ta en paus. Okej. Okay. Och så får du baka varje dag, för Therese måste ha något i sina fikapauser. Ja, nu måste jag faktiskt. Ja. Fast du har inte med den här affären att göra, Erik. Det här är mellan mig och Therese. Fast Erik är min agent, så han förhandlar åt mig. Så då blir det bakning? Ja, det blir det ju då. Mm. LAS, ja. Men det finns undantagsregler. Så du menar alltså att jag inte ska kunna få sparka vem jag vill? Nej, det är ju helt sjukt. Det är ju ungefär som att Lasse Lagerbäck inte skulle kunna få ta ut Zlatan i landslaget därför att han måste ta in Thomas Ravelli för att han har spelat fler matcher, liksom.
Ja, jag vet att han heter Erik Hamrén. Mm, bra. Tack, Stalin. Lars. Det här företaget sponsras av Lars. Lars. Vad är det bra för? Lars. Vad är det bra för? Säg det. Och så får du ta bort det där kråkslottet som du har på skrivbordet. Det där kråkslottet, Erik. Det är mina stirrit från Sagan om ringen. Ja, så att... men jag kan inte koncentrera mig när du står där. Det är inga bullar för dig då? Nej. Wow. Svänger. Vad ska du göra ikväll då? Händer något kul? Ja, faktiskt. Jag ska gå och kolla på Säkert. Nej, är det Säkert? Ja. Nej, men vad avundsjuk jag blir. Det här är redan skit. Hej, älskling. Hej. Hej. Mm. För är du avundsjuk? För att Erik ska gå och kolla på Säkert ikväll. Säkert. Ja, han låter lite bögig tycker jag. Vad är det för något? Ja, men det är ju hon Hello Safe Ride, du vet. Annika Norlin? Ja. Nej. Alltså, pop är inte riktigt Kenneths grej. Inte precis. Ska du ta med dig pojkvännen då, eller? Ja. Vad blir det för käk, Emma? Jag tänkte göra så här ljummen biffsallad. Ljummen biffsallad? Ja. Biff är bra. Klyftisar. Jag kan göra det också. Gott. Tja. Mm, hej så länge. Han är inget barn. Nej, men det är otroligt. Det är dagis här. Du kommer ett, två, tre. Lämna fyller år. Tänk vad tiden går. Nu är dagen här. Så ta för dig. Det finns tårta idag. Pensionen kommer snart. Det går med rummen snart. Janne, tar du fram tårtan? Tårtan? Vad är det här nu då? Det är alldeles varmt i frysen. Nej. Lennart. Ja. Grattis. Tack. Vad fint. Det är från alla, eller nästan alla. Ja. Ska vi ställa fram den då, eller? Ja, men gud, vad mysigt. Ja, triss lotter. Triss är så här. Vad roligt. Tack. Vad fan ska du till skrapa då? Nej, jag gör det hemma i lugn och ro. Kom igen. Tråk, Måns. Fan, vad trist du. Ja, men du kan väl skrapa de här. Riktigt tråkigt. Kom igen nu. Ja, okej. Okay, ja. De andra ska väl få något kul här. Kanske vi har en miljonär på kontoret här snart då? Nej, det tror jag inte. Jag har nog aldrig vunnit någonting för i hela mitt liv. Men gärna väl lite mer. Någon gång måste du vara den första. Nej. Jo, nej, men hallå, vänta. Du har ju vunnit. Jävlar! Ja. Du har vunnit 10 000. Det är vinst. 10 lax till Lennart. Det kunde ha varit våra pengar. Grattis. Det var väl en bra födelsedag. Jag vet vad jag tycker du ska göra. Jag tycker du ska ta och bjuda hela gänget på taxi in till stan. Och så går vi ut och firar lite grann, Lennart. Va? Svänger våra lurviga. Vad säger du? Jag behöver köpa nya vinterdäck till bilen. Så att det... Oh, just det. Vinterdäck. Ja, ja, men det är det här jag menar. Du vinner 10 000 och får massa vin och tårta och det sjungs och det är fest och det är yra. Och så kan du inte ens bjuda tillbaks. Och tårtan ser för jävligt ut! Och det är alltså det som irriterar mig så mycket. För att det inte är så konstigt att jag kanske hellre hade velat sparka dig än Janne. Va? Men skojar nu eller? Nej, det... Jag har inte hunnit prata med dig om det. Det har varit så mycket här nu med möten och Lennarts födelsedag och iPads och allt vad det är. Men vi måste göra besparingar och därför måste vi... Du måste gå och det är Idun och ledningen som... Du köper en iPad åt dig själv, men mig
Ja, det vill jag bara göra klart att det första jag gjorde när jag fick reda på de här nedskärningarna, det var att jag skickade tillbaka iPaden. Fast så var det väl inte riktigt, utan det var ju för att Idun inte godkände inköpet. Men kan du lägga ner nu, Lennart? Det räcker för idag. Janne, jag är jätteledsen för det här. Ingen är nog mer ledsen än vad jag är. Men nu är det så, och ja, det har varit några härliga år. Tack för den här tiden då. Man kan inte bli chef om man inte kan fatta tuffa beslut. Hur gärna hade meddelat Janne det här, så hade han blivit upprörd på det ena eller andra sättet. Därför kan jag känna att det var ett väldigt bra drag att meddela det när det var fest. Det var tårta, det var glad stämning, mycket folk. Och det tror jag faktiskt underlättade för Janne. Nougat.